Nu är vi på Outlet mitt i Halmstad City, före detta Rockstyle. Här kan du handla kläder billigt som man skäms. Mellan 65 och 80% rabatt. Då finns det ju ingen anledning att handla på nätet. Gustav här. Nu är det dags att skicka in historier. De skickar ni på bosse@bosse.se. Nu är det dags för fredagsfräxen. Det har ju blivit väldigt populärt det här att man ska handla på nätet. Det var en gubbe i Oskarström. Han beställde 1000 kondomer på nätet. Det kom en stor paket från Postnord efter någon vecka där och han började räkna. Men det var bara 999. Konstigt, tänkte han. Så han skrev ett mejl till dem och klagade hårt att där får faktiskt bara 999 stycken. Gick det ett par dagar så fick han svar att då ska vi skicka en kondom till dig. Hoppas inte helgen blir förstörd.